Hej på er. Oj. Och välkomna till en ny video. Vi har inte hört sedan vi kom hem från våran semester. Vi har tagit det lugnt, haft lite ledigt. Karls kusin har varit här nu i denna helgen. Det är måndag idag. Denna helgen har vi varit iväg i Göteborg och träffat mina syskon. Vi har varit på Liseberg och så här, det man fått se på Insta och Snap och sådär. Nu så tänkte jag att vi ska göra en liten get ready with me. Och så ska vi sitta och prata lite. För att jag la ju upp ett Instagram-inlägg här nu för några dagar sedan. Om vad som har pågått i mitt liv under de senaste månaderna. Och jag tänkte att jag vill ta det här på YouTube också. Men, nej men alltså, jag tyckte det var väldigt svårt att veta hur jag ska alltså prata. Och på vilket sätt jag ska ta upp ämnet liksom. Och det ska sägas att jag har filmat den här videon 2 gånger innan redan. Har skrotat båda videorna för att det är ett känsligt ämne. Och där har jag gjort så här sit down videos, bara prata med kameran. Och jag känner bara, nej jag kan inte lägga ut det. Så jag tänkte bara, okej, jag måste göra någonting under tiden jag pratar om det. Och det är att göra en liten grej för mig. Sitta och sminka mig lite och hålla på med lite grejer. Under tiden jag pratar om det helt enkelt. Jag lade alltså upp ett inlägg på Instagram där jag liksom besvarade de diskussioner och sånt som har varit i mina olika kommentarsfält under de senaste månaderna. Jag har tyckt att det varit jättesvårt att veta om jag ska prata om det eller om jag inte ska göra det. För att det är ju ett väldigt naket ämne att prata om. Jag har ju varit öppen. Nu ska jag, okej, trigger warning, jag ska prata om ätstörningar idag. Och på mina sociala medier så har jag pratat om ätstörningar genom åren. För att det är ju ett ämne som jag kan relatera till. Och jag har gjort det mycket genom åren liksom. Men då har jag ju alltid pratat i perioder där jag har mått bra. Och då har jag alltid pratat i dåtid. Jag har aldrig pratat om det när jag har typ en relapse eller någonting. Utan jag har alltid pratat om det i mina bra perioder. Och nu går det bra för mig. Och jag är taggad på livet och framtiden och bla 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 bla. Men jag har aldrig suttit och pratat om det när jag har haft en relapse. Och det ska sägas, det har jag haft många gånger genom åren. För att det är inte en stadig... En stadig recovery uppåt hela tiden, utan det går i vågor som bara den liksom, så är det. Och de senaste månaderna så har väl folk snappat upp på mig att någonting är tokigt. Och många har varit oroliga. Men sen har det varit väldigt mycket tuffa, elaka meddelanden. Alltså jag har ju vaknat upp varje dag till... Alltså sjuka meddelanden, elakt och inte alls någon förståelse överhuvudtaget. Och då har jag bara känt att jag kan inte prata om det här. Alltså för så som jag blir behandlad online, då känner ju inte jag att jag vill ta det på nätet liksom. Grejen är att jag har ju alltid haft... ett problem med liksom dålig självbild. Och det har ju att göra med min bakgrund att göra liksom. Att jag menar, jag har ju vuxit upp på nätet. Alltså jag började när jag var 10 år gammal på nätet. Och det kan man prata mycket om. Så här, är det en bra idé att jag gjorde det? Och det kanske inte var på många fronter. Men sen så har det bidragit med mycket glädje. Och jag... har ju ett fantastiskt jobb och jag hade inte vetat så här, vad hade jag gjort om jag inte hade haft YouTube liksom, i och med att jag har varit mobbad i skolan och mått så oerhört dåligt. Så att det har ju alltid varit en fristad och en räddning för mig. Men sen så har ju det också sina nackdelar. Att växa upp och konstant bli bevakad, bli kritiserad, bli analyserad över vem jag är, hur jag ser ut och liksom... Då snackar vi liksom att det här har pågått sedan jag var 10 år gammal. Att folk sitter och diskuterar mitt utseende och allting på nätet. Det tar på en. Det gör det. Och sen med mobbning och allting. Att man inte känner sig tillräcklig någon gång. Och är osäker i sig själv. Det är pissjobbigt är det. Det här har ju liksom då
blivit att jag har ju ett oerhört stort kontrollbehov. I att kan inte jag då styra någonting som pågår i mitt liv privat, så faller jag alltid tillbaka i det här med att den här falska tryggheten, att kan inte jag kontrollera det där som händer, nej men då kan jag kontrollera mig och mat och grejer, och det är ju problematiskt och inte bra, men det är så jag har haft det genom åren liksom, att många gånger liksom känna att jag är på en edge och håller på att falla över och jag vet inte hur jag ska hantera den här situationen jag sitter i privat, och då är det här en lätt lösning för mig. Även om det är fel sätt att lösa problemen på, så är det så jag har haft det och hanterat mina tuffa stunder. Sen har jag liksom haft det väldigt tufft med måendet liksom. Jag gick ju på antidepp i 2 år på grund av en depression. En bidragande är ju viktuppgång bland annat som en biverkning. Och det var liksom någonting som jag inte kunde rå för att det skedde. Och att då få höra online att man är äcklig, att man är ful, att man måste banta, att man måste gå ner i vikt. Och när jag då lagt upp, om typ förra sommaren la upp en bikinibild och liksom så här, då får jag höra liksom att jag är ful och äcklig, och det sätter också sina spår. Jag mådde redan så dåligt redan som det var, i och med att jag, alltså det fanns ju en anledning till varför jag gick på antidepp liksom, för att jag var så djupt deprimerad och behövde hjälp. Och att då under tiden man får den hjälpen och liksom jag gick och pratade och grejer, och då får höra såna saker om mitt utseende, alltså det är jättejobbigt. Och det liksom har ju också liksom smått börjat trigga igång min ätstörning igen liksom. Sen tog det ju ett långt tag efter det innan det liksom blev vi agerande liksom, men tankar och så började ju komma tillbaka i den här känslan av otillräcklighet och att jag inte, ja, men inte är tillräcklig som jag ser ut. Så att de senaste månaderna så har ju folk snappat upp att det är någonting med mig. Och alltså det är svårt att beskriva måendet jag har haft, men de som har haft problem med ätstörningar kan ju säkert relatera till den här, alltså när man mår så dåligt och inte känner att man orkar stiga upp ur sängen. Det har liksom varit så mycket privat i det här att behöva liksom prata med mina nära och kära. Det är liksom en stor skam bakom många gånger när man har ätstörningar, att man skäms. Och då vill inte man bara vika ut sig och berätta sina mörkaste tankar för flera hundratusen personer online som följer mig exempelvis liksom. Utan det är ju jätte, jag känner ju att det har varit skitpinsamt liksom. Och det har inte varit min första prioritet att ta det här online och besvara all kritik och sådär. För att jag har haft tillräckligt i min hjärna de här senaste månaderna att hantera. Och hantera min vardag, prata med mina nära och kära. Och liksom, det är otroligt påfrestande att behöva sätta sig ner med var och varenda människa och liksom berätta att man har issues liksom. Det är inget lätt samtal och det är otroligt dränerande och tufft liksom att behöva erkänna det för varenda människa i sitt liv. Det är inte kul liksom. Så att prata om det här online, det har varit det sista jag har velat göra just då. Och sen har inte jag vetat så här, okej, på vilket sätt ska jag prata om det? Ska jag ens prata om det? För att det är också det som är så svårt när man är online, att jag är väldigt noga med så här att jag är öppen online, jag kan prata om mycket grejer, men samtidigt är jag otroligt privat, exempelvis med mitt förhållande. Visst, ni ser Carl, han är med då och då, men jag är otroligt privat när det kommer till mitt förhållande och berättar inte vad som helst på nätet. Och det är det som är så svårt att kunna navigera liksom så här, okej, men ska man prata om det här? Ska man inte göra det? Steppa det över min line mellan öppen och privat. Och det är det som är så svårt i och med att jag då som sagt tidigare har pratat om det här
i mina bättre perioder. För då har man en distans till att det har hänt då. Och då är det ett sorts av skydd för mig själv och mitt hjärta. Att prata om det efter det har blivit bättre igen. Liksom. Att känna mig så övervakad och liksom pressad online. Att folk som skriver, när ska du dementera det här? Och när ska du berätta och förklara dig? Och jag har känt mig otroligt upptryckt i ett hörn i det här. Och inte alls vetat hur jag ska ta upp det här. Om jag ska ta upp det här, är det rätt mot mig själv? Eller ska jag liksom berätta om det här och prata om det här bara för att jag känner ett påhopp och ett påtryck online att besvara? Liksom, för vilken anledning ska jag prata om det här? Så att jag har liksom filmat 2 videos tidigare och pratat om det här, och de har jag vaskat för att jag har känt bara så här, nej men nu filmar jag bara den här videon för att jag känner mig otroligt pressad och har en inre panik över att förklara mig. Och det är inte rätt anledning att någon annan ska pressa mig till att berätta om mina mörkaste problem liksom. Det är inte rättvist liksom. Vad bra att sminka sig när man gör det här. Och jag har haft jättetufft liksom med att med mina kompisar, att jag distanserat mig innan jag liksom tog samtalen med dem, för att det är en skam och man vet inte hur man ska ta upp det och förklara. Och liksom, då har det varit en tid där jag liksom stängt in mig mycket och inte liksom träffat folk, tackat nej till jättemycket grejer, och det kom väl till slut till en punkt att jag kände att nej men så här kan ju inte jag leva. Jag kan ju inte stänga in mig och liksom inte träffa de viktiga personerna i mitt liv, för att det är de som kan stötta mig och hjälpa mig till att komma på fötter igen liksom. Att inte träffa mina bästa vänner är inte lösningen. Så att då tog jag ju det tuffa beslutet att sätta mig ner med varje människa och berätta och förklara, och det var verkligen en sån stor lättnad, för då kunde jag sen liksom börja träffa folk igen. När det fanns liksom den förståelsen att de var medvetna och visste om. Och ja, det gör det ju lättare att känna att jag kan ta steget att då träffa folk igen. Och det har varit jätteskönt att inte stänga in mig hemma, för det har jag gjort otroligt mycket. Svårt att ta sig upp i sängen. Och någonting som jag tänker mycket på, det är ju liksom det här med samhällets normer över hur en kvinna eller en person generellt ska se ut. Och det är ju det att samhället är så kritiserande mot kvinnor att man ska se ut på ett visst sätt. Kroppsidealet ändras hela tiden, från att det ska vara BBLs till att det ska vara lågmidjat och det ska vara pinsmalt och hej och hå. Alltså det liksom ändras hela tiden, och en kvinna är aldrig tillräcklig, utan man ska alltid ändra någonting och man ska se ut på ett visst sätt. Och det påverkar ju alla, och också mig. Jag är också en människa, jag är en ung tjej, jag blir också skitpåverkad liksom av det här liksom. Och jag är inte immun mot det här för 5 öre. Och det var någon som skrev en väldigt fin kommentar under mitt Instagram-inlägg att det är första gången du lever också. Och den tog jag verkligen till mig och verkligen blev berörd av. För att det är ju verkligen så det är, att bara för att jag då är en influencer och har liksom en plattform, jag är inte immun mot alla såna här grejer. Jag blir också påverkad precis som varenda en av er. Sen blir det ju också så problematiskt att då vi har det här kroppsidealet och normen av hur en kvinna ska se ut. Och när då folk faller för det grupptrycket, så är det fel också. Att det spelar liksom ingen roll hur en kvinna ser ut, för att det är aldrig fel. För att är man större nu, om man tänker då detta kroppsidealet som är nu då, är man större så ska man gå ner i vikt. Men när man väl då kanske faller för det grupptrycket att gå ner i vikt, nej men då är det fel också. För då är man också fel att man faller för det grupptrycket. Det spelar liksom ingen roll vad man gör, för att det är alltid fel. Det kan jag också verkligen relatera till i det här nu. Liksom att om man jämför med mig, hur jag såg ut för ett år sedan förra sommaren. Och sen när jag liksom också faller för en sånt här liksom, och att det har triggat igång min ätstörning i och med alla kroppsideal och sånt. Nej men då är det fel också. Så att det är liksom, självhatet flödar ju i mig. Att det spelar ingen roll vad jag gör, för att jag är ful och äcklig ändå. Utifrån vad jag får höra online liksom. Det är skitjobbigt.
Varför valde jag att sminka mig här? Det är ju hjärndött. Nej, men det är väl det här bara att jag känner att jag typ, alltså, äts upp inuti. För att det är liksom hela det här med att jag har haft det liksom tufft i mina yngre år och i skolan och så här. Och hela tiden att jag vill vara tillräcklig. Och det känns som att jag aldrig är det för någon. Och mitt utseende blir konstant kritiserat online. Att nu borde du göra det här. Nu har det gått för långt med det här. Nu borde du äta nyttigt. Nu borde du gå upp i vikt. Nu borde du äta en kebabpizza. Alltså, det är liksom... Det spelar verkligen ingen roll vad jag gör. Jag blir konstant kritiserad över mitt utseende. Och det är... Alltså, det äter ju upp en. Det är skitjobbigt. Och det är inte konstigt att jag då får en relapse, helt enkelt. Jag önskar att folk får gärna prova och ha mina sociala medier en vecka och se vad jag får in för kommentarer och den mängd diskussioner som har varit i mina kommentarsfält. Där folk på riktigt sitter och diskuterar en annan människa, alltså jag, min kropp, sitter folk och diskuterar i mina kommentarsfält. Över vad jag kan ha gjort och vad som pågår och hej och hå, att jag borde... alltså det är liksom, vart är det okej att sitta och diskutera en annan människas kropp? Det är aldrig någonsin okej att sitta och diskutera en annan människas kropp, oavsett vad förändringen har varit. Oavsett om någon har gått upp i vikt eller ner i vikt. Det har ingen annan att göra med. Om det inte är så att personen själv känner att de vill berätta, om det finns någon anledning, eller om det inte gör det överhuvudtaget. För det spelar ingen roll. En kropp är en kropp. Och en kropp ska få finnas oavsett hur den ser ut. Det är lite komiskt hur så här body positivity bara är okej till en viss grad. Sen är det inte okej längre. Alla kroppar ska få finnas, men sen ska de ändå inte få finnas. Någonting som har kritiserats mycket är mitt content. Som jag har haft, eller vad folk påstår sig att jag har haft de senaste månaderna. Att jag har ändrat mitt content utifrån hur det varit innan. Det är väl någonting som jag också har velat prata om. Om vi tar Instagram med mina, liksom att jag lägger upp bikinibilder. Scrolla ner till förra sommaren. Alltså, jag la upp bikinibilder då också. Och jag hade en annan vikt än vad jag har nu. Så det har liksom ingenting med vikt att göra. Jag har bara haft alltså, ett sommarcontent i det jag har haft. Oavsett vilken vikt jag har varit på. Och jag har lagt upp bikinibilder då. Lika mycket som att jag har lagt upp bikinibilder nu. Sen har det varit mycket framförallt gällande TikTok. Och det vill jag ju gärna också prata om. För att när man har en ätstörning, man mår väldigt dåligt. Alltså, det har varit skittufft. Alltså, jag har haft många dagar de här senaste månaderna att jag inte orkar gå upp ur sängen. Jag orkar inte göra någonting på dagen. För att jag är så bara less och oinspirerad. Jag känner mig inte tillräcklig. Jag vet inte vad jag ska göra. Jag känner mig inte rolig. Jag analyserar hela min personlighet. Varför ska någon vilja kolla på mig? Jag kan inte bidra med någonting roligt. Det finns så mycket roligare människor än vad jag gör. Och bara, alltså den här läken av inspiration. Och då exempelvis så här, mitt TikTok. Det är en plattform som jag är, alltså inte jag har använt jättemycket. Men liksom har ändå kämpat med att få upp engagemanget och algoritm. Och försökt vara liksom igång där. Det är många plattformar man måste hänga med på liksom, och då har jag liksom gjort mycket content där och så här. Men då när det här kom tillbaka i mitt liv och jag fick en relapse, alltså, och jag då förlorar all inspiration, och då är det sett en sån ångest i mig liksom att men nu har jag den här plattformen som jag måste hålla igång med algoritmen och allting, jag måste publicera. Och då har jag tänkt okej, men vad är det lättaste att göra? Vad har jag gjort tidigare? Okej, outfit-videos. Busenkelt. Jag gillar kläder. Då kan jag visa en outfit. Pissenkelt. Mima lite till en låt. Publicera. Det tar en minut att filma en sån video. Och då kan jag bibehålla min publicerings... Vad heter det? Alltså att lägga upp ofta. Fortsätta hålla mig relevant där.
Och det har varit den enda och främsta anledningen till varför det då kanske har kommit fler outfit-videos än att jag har hittat på något annat kul. Jag har gjort mycket content tidigare när jag testar grejer på TikTok eller jag get ready with me's eller jag hänger med mig när jag är ute och springer. Alltså det är så här, massa sådana content jag har inte varit inspirerad till. Jag har inte tyckt varit kul, jag har inte känt mig rolig, jag har inte velat prata på TikTok för att det har varit sånt också hårt klimat där. Och då det enklaste har varit att göra en meme-video, en outfit-video. Och jag blir oerhört ledsen över att folk känner att så här, att det är av en annan anledning än vad jag har berättat nu. Och liksom, kollar man då tillbaka, jag gjorde outfit-videos då också. Så att det har inte heller med vikt att göra. Att jag nu känner att jag måste visa mig ännu mer än vad jag gjorde då. Då hade jag mer andra idéer. Det var väl det främst som skiljer mitt content då från nu. Då hade jag glädjen och liksom inspirationen till att komma på olika roliga idéer för att variera mitt content emellan att ibland göra lite meme-enkla videos. Och den energin, inspirationen har inte jag haft för 5 öre. Och därför har mitt content sett ut som det har gjort. Och jag blir jätteledsen att folk har känt sig triggade eller att de har analyserat att det har varit någon annan typ av anledning att jag medvetet vill visa upp min kropp och trigga andra, för det har inte varit min avsikt. Och sen får folk ta mina ord hur de vill. Vill ni inte tro på det jag säger så får ni göra det, det är okej. Men jag kan bara tala från mitt hjärta och säga hur det har varit. Det är ju också det som är så svårt med att ha det här jobbet. Så här, jätteprivilegier av mitt jobb, älskar mitt jobb, men något som kan vara tufft då. Så från mig då som kämpat med psykisk ohälsa i många år sen jag var yngre, då är ju det här att när man är i perioder som är tuffa har man ingen inspiration, och liksom att jobbet ofta går ut på att vara sitt bästa jag är skittufft. Och hela tiden vara rolig och glad när man inte är glad är jättejobbigt. Och det är inte konstigt då att många influencers liksom försvinner i flera månader för att de mår skit och inte känner sig roliga och vill inte visa sig i en kamera och fejka någonting. Så försvinner de och inte publicerar på flera månader och sen kommer de tillbaka när de mår bättre. Och jag har ju försökt att hela tiden bibehålla mina sociala medier och publiceringar även i mina tuffa stunder och försökt liksom navigera de tuffa stunderna. Att, oh, men hur kan jag publicera även om jag har det tufft privat? Hur kan jag bibehålla min algoritm och liksom inte falla ur liksom systemet, eller vad man ska säga? Det är väl egentligen min förklaring till det. Och folk får liksom ta den här förklaringen för vad den är. Och vill ni tolka det som att jag ljuger och talar osanning och försöker sopa över det, gör det. Men jag kan bara tala för min sanning, och det är så det har varit och det är så det har sett ut. Och jag blir uppriktigt ledsen att folk känner sig triggade över mig och hur jag ser ut. Men det är också viktigt att komma ihåg att alla kroppar måste få finnas, och det blir svårt för mig att kunna älska min kropp när jag alltid får kommentarer om hur den ser ut. Oavsett vilken vikt jag har varit på så har det varit kommentarer. Och det är också det som är viktigt att komma ihåg, att så här, jag ser min kropp varje dag i spegeln. Jag lever med i mig själv 24 timmar om dygnet. Jag är väl medveten om hur jag ser ut. Och folk behöver inte sitta och diskutera min kropp i något kommentarsfält. Alltså jag har ju liksom vaknat upp och liksom fått meddelanden bara med liksom så här ben-emojis till mig. Det är inte jättekul. Det är inte det. Och det är inte okej att kommentera någon annans kropp. Och det är så viktigt att komma ihåg att man har ingen aning om vad någon annan går igenom privat. När du går i skolkorridoren eller går förbi någon person, du har ingen aning om hur den personen har det. Så att kommentera dens utseende eller dens vikt eller kropp är aldrig okej. Oavsett anledning. Folk har också diskuterat om jag tar Ozempic och det är bara såna här idiotgrejer och så här. Nej, vad ska man säga? Det är en vanlig hederlig ätstörning. Alltså, så. I den här perioden har jag ju fått jättemycket fina kommentarer. Även för folk inte har... Jag har ju inte besvarat någonting, men folk har antagit lite och bara skickat lite pepp och så här. Och det har gjort mig jätteglad att folk peppar mig på ett annat sätt än hatkommentarer liksom. Och det vill jag verkligen
säga stort tack för, och tacka för all fin respons på det där inlägget. Det berör jättemycket och det känns som att jag kan kanske andas ut lite mer efter den här videon också. Att få lägga mina kort på bordet och liksom förklara situationen. Och men det är också det som är så svårt, att säga, ska jag alltid behöva förklara mig för allting? Jag vet inte, det är bara det som är som spökar mig i min hjärna många gånger. Ni får ta hand om er. Tusen tack för att ni har lyssnat på min rant här. Och jag har jättemånga fantastiska människor runt omkring mig som bryr sig om mig och stöttar mig och hjälper mig i den här tuffa tid. Och ta hand om er, så hörs vi. Hejdå!